Det är en hane på en och, vad kan det vara, 1,40. Burken är väl 1,80 eller något sånt. Riktigt fin. Och nu är han nyamsad också, så jag är glad. Ställer den upp sig också så vi får titta på den. Det är trevligt. Så nu på mästarna ska jag hämta en hona åt den, tänkte jag. Leker man inte med. Det är real deal. Riktigt fin. Den här gillar jag. Han käkade en majsorm här för 2 veckor sedan eller vad det var. Nom nom. Oj oj.